Välkommen till Inspiration Company. Jag heter Stefan Thorberg och är grundare till företaget. Jag har hållit på med motivation och lojalitet i 18 år och har samlat på mig en massa erfarenhet tillsammans med mina medarbetare. Vi har gjort cirka 200 program under årens lopp. Vi vågar påstå att vi idag är Nordens ledande företag inom motivation och lojalitet. Vi har ju nischat oss med specialkompetenser kring de här två områdena. Det vill säga, hur motiverar man sina medarbetare och framförallt hur sätter man det i system? Eller hur gör man och skapar lojala kunder som inte bara är nöjda kunder utan också mycket nöjda kunder? Sätter man det här i system så får man väldigt mycket större utväxling på bättre prestationer eller mer försäljning på befintliga kunder. Vi har idag referenser inom alla möjliga branscher. Såväl svenska publika företag som nordiska företag som internationella företag. Flera av dem har dessutom väldigt tydliga resultat på sista raden. Man investerar i sin kunddialog eller sin interna dialog i motivationsprogram och får en ökad försäljning eller ökade resultat eller mer försäljning på befintliga kunder. Vi brukar prata rätt mycket kring det vi kallar för lojalitets- eller prestationspyramiden. De flesta organisationer har några som springer väldigt fort eller presterar mycket. Såväl som man har kunder som köper mycket och gillar företaget. Det man oftast glömmer bort det är att man har några stycken som kanske inte presterar, inte är lönsamma eller inte lojala. De identifierar man i ett sånt här program som vi levererar. Men framförallt, vi tar hand om den stora massan att börja springa ännu lite fortare. De där sista 10-20% kan man tyvärr inte göra så mycket åt. Men de andra 60-70%, om de skulle springa lite fortare, sälja 10% mer eller kunderna har förstått att köpa lite mer av kanske det sortiment som ni har som de kanske inte känner till fullo. Så tror vi det är en viktig faktor i sammanhanget. När vi pratar lojalitet så brukar vi prata om drivkrafterna. Vad är det som ligger bakom? De flesta känner till att det finns förstås ekonomiska drivkrafter, det vill säga prisrabatt som alla andra har, som är hygienfaktorer. När vi pratar de ekonomiska drivkrafterna så är det snarare belöning, förmån. Sen brukar man prata om strukturella drivkrafter. Och det är förstås service, tillgänglighet och sådana saker som också är hygienfaktorer som man oftast konkurrerar med sina konkurrenter. Vi brukar lägga in här kommunikation, tydlighet, förenkling. Den sista drivkraften som är den svåraste det är emotionella drivkrafter. Det vill säga varumärket, tillhörighet, att ha en relation. Och det är där vi tror jag duktigast. Det viktiga är också att veta att de här drivkrafterna, tre drivkrafterna, förstås kuggar i varandra. Vi har byggt upp under årens lopp en databasstruktur där vi har idag ett antal 100 olika mätmoduler för hur man kan mäta försäljning, resultat, aktiviteter, kunskap, alla möjliga saker. Oftast är det så initiellt att man snarare behöver kanske tratta ner och koncentrera sig på vilka mätområden är det viktigaste utifrån programmets syfte och mål. Låt oss prata med några medarbetare så förstår ni lite mer kring hur vi levererar utifrån vår helhet. Hej, jag heter Susanne och jobbar som produktionsledare. Tillsammans med vår kund så tar vi fram en grafisk plattform som baseras på kundens profil men ändå ska kännas kul och fräscht och någonting som identifierar just det här programmet eller kundklubben. Efter det så ska vi fastställa vilka regler och mätningar som ska gälla för programmet och hur det ska följas upp och vilka olika belöningar som ska ingå. Baserat på det så sätter vi upp en webbplattform som är själva navet i programmen och så tar vi dessutom fram andra trycksaker och säljmaterial som behövs för att lansera ett program eller en kundklubb. Rickard Unge heter jag. Jag är projektledare och ansvarig för Premieshoppen. I Premieshoppen har vi hundratals produkter, upplevelser och resor. Vi uppdaterar utbudet varje vecka så att det alltid ska finnas något aktuellt oavsett intresse och ålder. Hej, jag heter Barbro. Jag jobbar som projektledare.
En viktig del i rollen som projektledare är uppföljning och statistik mot kunder och uppdragsgivare. Så vi ser till att det hela tiden skickas ut resultat och att det händer saker i klubbarna. Vi vet att våra uppdragsgivare uppskattar att vi avlastar dem i det administrativa jobbet. Vi vill förstås gärna träffa dig för att berätta hur vi kan anpassa ett program specifikt för dig och ditt företag och visa på hur vi kan leverera tydliga effekter och resultat. Vi är bortskämda med detta från våra uppdragsgivare och kunder. Kontakta oss eller ring mig på 070 18 33 612. Vi ser fram emot att få träffa dig. Välkommen!